Snälla. Vad fan är du? Det är kex. Arvin! Vad? What the fuck? Vadå, what the fuck? Vad har jag gjort? Du bara, nej, tandgodis. Alltså, du fan knäcker 50-11 chips. Eller kex. Det är kex, det är inte godis. Jag fan bryr mig inte. Vadå bryr dig inte? Ska du få en käftsmäll? Nej. Jag tänker ta alla. Nej, du får inte ta alla. Alltså, är ni de här? Vad sa du? Inget. Vad sa du? Inget. Vad sa du, din lilla bitch? Inget. Vad sa du? Inget. Du sa någonting att få säga någonting. Nej. Ja. Nej, ja. Sluta! Nej! Nej! What the fuck? Han det låter fan som du blir mördad. Det blir... What the fuck? Rip. Rip, ja.